bara. Papper inte du för helvete. Nej, jag ber jag gör det. Kom nu Håkan till hålla i en bengal. Vad tror du? Det är lugnt. Har du kort på taket där? Ja. Vi ska bära dig till baren. Hiss är ändå dagens tema nu. Nu ställer vi han upp. Ja, okej. Nya och Sarove! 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 Va? Det är nya och Sarove! Vi är Färjestad! Ja, vi är Färjestad! Nej, nu är det.